Theo Walcott. They've got it back by an interception. Ashley Cole. Maluda. And here's the cross. And it's in for the goal. Palm again. Oh, palm betyder. Palm again, gubbar. Kör vi. Ni fuskar! Är du född igår eller? Klart som fan jag inte fuskar. Gjorde du visst det? Ja, fan, chilla man. Flytta på dig. Jävla jävla idioter. Hey, oh, hey, oh, hey. Oh. Shit. Ta lugn man. Lugn. Shit. Fan, det är ett fel. Titta inte på mig. Sylten!